Nu är vi här i kök nummer 6. Claes, han kommer att servera en ingefärstekt hummer med blomkål, hasselnötter och soja. Yep. Det är den ena grejen. Och den andra grejen är en det är det här. Sallad på konfiterad hummer. Det kan vi kolla på i lite närbild. Jag tar lite bilder här. Hon kommer ner i grytan. Jag har tagit de goda skalen från hummern och stekt dem väldigt hårt med grönsaker. Okay. Och gjort som en hummerfond. Men istället för att slå på vatten så slår jag på olja. Och koka som en... en slags hummerolja istället. Och i den oljan så först sjuder jag hummen med termometer. Så nu är den 45 grader inuti. Lugnt och stilla så det verkligen går långsamt. Och sen efter så kommer jag använda hummeroljan att slå en sån här värstingmajonnäs på. Och... en värstingmajonnäs? En värstingmajonnäs, det gillar vi. Alltså en sallad på konfiterad hummer, pressade vintergrönsaker och en surdegskrutonger med saffran. Och en värstingmajonnäs. Ja.